Här har jag en värdetabell för funktionen y är lika med f av x. Och så sen så ser jag tabellen här då. Och jag ska börja med att bestämma f av 2. Så jag vet här då alltså att x är lika med 2. Och då går jag in i den här tabellen och hittar tvåan här. Och så sen så ser jag vad är y-värdet. För y-värdet är detsamma som funktionens värde för just det här x-värdet. Så jag får att f av 2 är lika med siffran 6.